Ja, varmt välkommen till kvällens extra insatta program där vi fokuserar på att ge svar på alla frågor vi har om corona. Ja, för det är faktiskt ett litet annorlunda Sverige vi ser idag. En ny vardag. Titta på bilden här bakom oss från centrala Stockholm. Okej, det var dåligt väder idag, men här ska det ju vara folkmyller mitt på dagen i Stockholm. Det är ganska tomt. Ja, det var det verkligen hela dagen. För bara en dryg timme sen så meddelade utbildningsminister Anna Ekström att man tänker hålla en presskonferens nu klockan 20.00. Här ser ni direktbilder ifrån den utannonserade presskonferensen som vi alltså kommer att sända ifrån så fort den sätter igång. Men under tiden så hälsar jag mina två gäster varmt välkomna. Vi har Emma Frans som är doktor i epidemiologi. Och Björn Olsen som är professor i infektionssjukdomar. Jag får nu veta att presskonferensen ser ut att vara på gång. Så att vi lämnar över till den på en gång för att höra då vad man har att säga där, utbildningsminister Anna Ekström. Det nya coronaviruset som en pandemi. Sjukdomen klassades av regeringen som samhällsfarlig redan den 1 februari. Och sedan dess har regeringen arbetat mycket målmedvetet med att bekämpa smittan. Det har varit en mycket hög prioritet för regeringen. Vi ser också att våra resurser i hela samhället mobiliseras. Det här är en svår situation och då ska hela samhället stå starkt. Myndigheternas och hälso- och sjukvårdens personals arbete är både hårt och enträget. Och runt om i landet så gör män och kvinnor i vården och i omsorgen och i andra viktiga samhällsfunktioner helt ovärderliga insatser i kampen mot smittspridningen, men också för att vårda de som har blivit sjuka. Och jag vill framföra ett varmt tack för de ovärderliga insatser som görs. En regering är ju alltid redo att fatta beslut när det krävs. Och när det gäller skolan så kan regeringen vid vissa extraordinära händelser meddela föreskrifter som behövs för att garantera elever den utbildning de har rätt till, till exempel i ett läge med smittspridning. Det kan röra sig om undantag från bestämmelser om utbildningens utformning, omfattning och förläggning. Det här innebär exempelvis att regeringen har möjlighet att lätta upp reglerna kring frågor som läsårets längd, när skolarbetet förläggs under veckan, när vissa ämnen ska läsas, hur skoldagen ska läggas upp, etc. Och jag vill nu berätta om ett beslut som regeringen arbetar med att förbereda och som vi planerar att fatta imorgon. Syftet med det beslut som vi kommer att fatta är att skapa ett större utrymme för huvudmännen att organisera om sin skolverksamhet om verksamheten har påverkats av coronaviruset. Till exempel kan det röra sig om att en stor andel av personalen är frånvarande eller att Folkhälsomyndigheten har givit rekommendationer. Det kommer inte att leda till att staten tar över ansvaret för styrningen av skolan, utan snarare en ökad frihetsgrad för skolorna. Till exempel att förlänga terminer. Det kan handla om att ha undervisning på det som är helger, under lördagar och söndagar. Något som idag är förbjudet i skollagen. Det kan handla om att ha undervisning under sommarlovet. Om det är så att undervisningen har blivit lidande på grund av coronaviruset. Det kan också handla om att förlägga undervisning eller läsa ämnen på terminen efter det som ämnet normalt skulle läsas på. Det kan handla om att genomföra undervisningen via fjärrundervisning eller distansundervisning. Det kan också handla om att barn får läsa på en annan skola än den vanliga om det är så att en eller flera skolor behöver stänga. Det är inte, och det kommer sannolikt inte att vara, samma läge i hela landet. Vi ser redan nu regionala skillnader och det är något vi kan förutse att vi kommer att se framöver också. Med den här nya lagstiftningen... Utbildningsminister Anna Ekström, alltså, som håller en presskonferens som pågår just nu i detta nu. Hur ska vi tolka det som hon säger? Vad säger du, Björn? Ja, jag tycker det besked vi fick nu var väl någonting mitt emellan. Att skolan är öppen eller att skolan är stängd. Det, man lägger det på huvudmännen att besluta hur man ska göra. Och det är nog väldigt typiskt svenskt med det här. Jag vet inte vad det är. Men hörde jag fel eller var det så att utbildningsministern också indikerade att imorgon kommer det komma ett beslut? Ja, det är så. Vad är din reaktion på det hon säger, Emma?
Men det är väl att man varslar lite för att det kan komma olika typer av förändringar. Det finns ju nu en stark opinion också. Det är många som vill att man ska stänga skolor om man jämför med vad man har gjort i andra nordiska länder. Mm. Samtidigt så jag kan förstå att man inte vill göra såna här drastiska åtgärder, innebär ju vissa typer av problem för samhället. Mm. Så det är väl därför också man kanske inte vill göra någonting allt för drastiskt. Vi ska prata vidare om det här, för det är ju som sagt många som har valt att göra annorlunda i andra länder. Och vi ska också ta tag i den enorma mängd frågor som ni har skickat in till det här programmet. Men nyhetsutvecklingen är ju konstant, så vi ska få en uppdatering om vad som har hänt just idag, Thomas. Ja, några av rubrikerna i alla fall, för precis som du säger till det händer massor hela tiden. Möten och evenemang har ju ställts in runt om i Europa. Det ska vi prata om, men också hur det ser ut just nu i Sverige. Det är faktiskt den sista kartan vi kommer se av det här slaget, för nu har man ju slutat räkna antalet smittade. Men det är i alla fall drygt 600 i Sverige, de allra flesta fortfarande i Stockholm. Jo, gårdagens besked från Sverige och för den delen från många andra europeiska länder är att man ställer in evenemang av lite större art i alla fall. Idag skriver franska medier om att fotbolls-EM kan skjutas upp. SM-slutspelet i hockey här hemma skjuts upp. NHL skjuter upp sitt finalspel. Göteborgsvarvet med 60 000 löpare, de kommer få springa någon annanstans. Konserter, föreställningar, möten, mässor, allt möjligt ställs in. Även om en del tassar på gränsen och har sådär 499 besökare på sina evenemang. För vården då, alldeles nyss kom faktiskt besked om att Sahlgrenska i Göteborg stänger sin akut. Folk som kommer dit, de kommer tas emot utomhus i alla fall tills vidare. Annars så blir det besöksförbud på allt fler äldreboenden, vårdinrättningar, sjukhus. Sorgligt förstås för många som inte kan träffa sina nära och kära, men det görs ju förstås för att skydda och inte sprida smittan ytterligare. Det kom ett besked idag från Europeiska smittskyddsmyndigheten. De säger att vi kan snart se situationen vi har i norra Italien i övriga länder. Det kan handla om dagar faktiskt. Och den europeiska sjukvården, ja, den kan bli mycket hårt ansträngd. Dessutom har vi en rejäl börskrasch idag. Men det får vi prata om en annan gång till. Tack så mycket för det, Thomas. Många efterfrågar hårdare tag från regeringens sida. Man ser på andra länder att man stänger skolor och man har mycket mindre sammankomster och så vidare. Vad är förklaringen till att man inte gör det i Sverige? Det vet jag faktiskt inte. Det är väldigt märkligt, tycker jag, att man är så pass reaktiv i Sverige. Man är inte så särskilt proaktiv när det gäller åtgärder. Alltså man stannar upp liksom vid situationen för dagen och beskriver situationen för dagen. Liksom, tittar lite, nästan lite bakåt. Va? Istället borde man blicka framåt och se vad är det som kommer att hända de närmaste 3-4 dagarna, den närmaste veckan. Hur kommer utvecklingen att se ut? Och vad är det vi ska göra då för att undvika att sjukvården pressas extremt eller att samhället pressas extremt under de betingelserna som vi kan förutse. Emma, är du lika kritisk som Björn är här? Alltså jag kan ju tycka att man har ju varit väldigt haft väldigt mycket fokus på att spåra smittade, och det verkar ändå som om det arbetet har varit effektivt, men nu verkar vi ju hamna i en helt annan situation där det inte räcker att bara spåra smittade, utan man måste ju tänka på just det här att kanske öka just den här så kallade sociala distanseringen. Alltså på något sätt minska kontakten mellan människor. Och det är ju det vi ser nu, mer eller mindre drastiska åtgärder. Så just det här att ställa in stora evenemang är en sån åtgärd. Att ställa in skolor är kanske en mer drastisk variant av det. Men det är ju där vi är nu. Så olika typer av åtgärder för att minska kontakten mellan människor är det som vi behöver införa nu. Jag vill att vi ska hinna med så många av tittarnas frågor som möjligt. Det är det vi har sagt att vi ska göra här ikväll. Så vi sätter igång med det på en gång. Och den första frågan kommer från Gurra. Förbud mot större sammankomster. Hur är det då med tunnelbana och buss? Hur är det med det? Ja. Bör vi undvika att åka tunnelbana? Bör vi undvika att åka buss? Alltså först och främst kan det ju vara bra att veta hur det här viruset smittar. Så man vet ju idag att det framförallt smittar mellan, liksom, kontakt mellan människor. Person to person säger man. Så dels nära kontakt. Vi ser det liksom i familjekluster. Men också då att det kan vara en sån här droppsmitta. Alltså när man är ute på stan kanske, på tunnelbanan, på ett evenemang. Och så hostar och nyser människor. Och så
får man in det i kroppen via slemhinnor, mun, näsa, ögon. Så man får ju tänka lite, så sprider smittan. Så just det här att hålla lite avstånd till folk är ett effektivt sätt att stoppa. Jag ställer frågan så här istället, ja. Och Gurras vägnar. Mm. Åker du buss, tunnelbana eller annan lokaltrafik just nu? Ja. Jag har gjort det fram till idag. Men idag har du slutat? Idag har jag slutat. Emma? Jag kan säga att jag gör det när jag måste, men jag försöker undvika det i den utsträckning som går idag. Och det tänker jag med att alla får göra det man kan. Mm. För vissa är det ganska lätt att undvika såna här saker. Mm. Och då tycker jag att man bör göra det. Ja, det är en solidarisk handling. Erik har en fråga också som han har skickat in, och den lyder: hur länge kan vi förvänta oss att det här pågår? Det tror jag är en fråga som han delar med många. Mm. Hur länge kommer det här pågå? Alltså, om vi inte gör någonting, absolut ingenting. Fast det gör vi ju. Men om vi säger att vi låter det här... Ja, eller på ett sätt så har vi ju släppt, i och med att vi har slutat räkna nu. Va? Ja. Vi provtar inte längre, så vi vet ju inte exakt hur många fall vi har, utan nu måste vi gå över till andra metoder för att ta reda på hur många fall, egentliga fall, vi har. Mm. Men man misstänker ju att antalet reella fall i samhället kan vara upp till 10 gånger så många. Tillbaka till frågan, jag tappade. Hur länge kommer det pågå? Ja, hur länge det kommer pågå? För det är det folk undrar, vad ska hända i sommar? Då kan det hålla på säkert fram till någon gång efter sommaren, början på höstkanten. Ja. Men det finns ett sätt att faktiskt kunna få stopp på det här mycket, mycket tidigare egentligen. Och det är att stänga ner så mycket som möjligt. Alltså göra den här norska modellen. Där man, och då får du beskriva den norska modellen. Och den norska modellen, det är att stänga skolor exempelvis. Ja. Stänga allting som inte är samhällsbärande. Ja. Och se till att skolperson, eller de som då har barn i skolan som jobbar inom vården, att de får en särskild hjälp med barnpassning etc. Jag skulle kort bara vilja hinna med Julias fråga också. Hon börjar bli orolig. Kort bara, kan man gå ut och äta? Restaurangbesök och den typen av aktiviteter? Vad säger du, Björn? Det började italienarna med att säga att det kunde man visst om man höll en meters avstånd till varandra. Ja. Men sen efter en dag så ändrade de sig och sa att det kan man inte alls. Går du ut och äter om du har en valmöjlighet att inte göra det, Emma? Jag går fortfarande ut och äter, men återigen, jag är liksom generellt lite försiktigare än vad jag har varit. Och som sagt, det är mycket som händer just nu, så det är ganska svårt. Imorgon kanske jag kommer vara vid en annan uppfattning. Det är mycket som pågår nu, så att, som sagt, jag tror att den här situationen kommer ändras väldigt snabbt och vi kommer ändra vårt beteende då också. Tack så länge. Vi återkommer till tittarnas frågor naturligtvis. Många känner såklart oro, inte bara för det vi står i just nu, utan också för hur länge vi ska räkna med att det här ska pågå egentligen. Och Thomas, du har med dig Folkhälsomyndigheten. Ja, det är faktiskt nog den vanligaste frågan vi har fått. Så vi frågar väl Anders Tegnell, när är det över? Det är svårt att veta. Jag tror det troligaste scenariot att vi kommer att hålla på så här, på den här nivån, kanske lite värre, ett antal veckor och månader till. För hoppas att vi kan hålla på den här nivån fram till sommaren. Under sommaren så finns det någon del som talar om att det kommer bli lite lugnare. Och sen är det nog rätt mycket som talar för att vi kommer att få ytterligare en våg under hösten. Beroende som sagt på hur många som egentligen har blivit smittade under den här perioden. Poängen nu är ju inte så mycket att försöka få totalstopp på det. För det kommer vi inte att få. Den här typen av sjukdom är nog här för att stanna, har vi lärt oss vid det här laget. Utan då måste man uppnå vad man kallar en sån här flockimmunitet. Och det betyder att en hyfsad andel av befolkningen måste ha någon form av immunitet. De flesta kommer ju få den genom en extremt lindrig sjukdom. Och när den nås, det vet vi ju inte riktigt än, eftersom tyvärr har man inte kunnat göra några sådana mätningar. Metoderna är inte riktigt klara. Så. Men när vi vet lite bättre, till exempel hur ser det ut, hur många som egentligen var smittade där, då tror jag vi kan göra en tydligare prognos på om det här vi ser nu är liksom första vågen, eller om man verkligen får så många smittade så det tar stopp. Fokus är inte längre att stoppa, säger du. Vad är fokus då? Fokus nu är ju två saker. Menar, dels att få ner spridningshastigheten. Vi vill att den här ska vara så länge som möjligt för att vården ska behöva få så få personer som möjligt varje vecka att behöva vårda. Det är liksom en av de mest centrala sakerna i alla pandemier egentligen. Att man vill platta ut den här kurvan. Man vill inte ha den här kurvan, man vill ha en platt kurva, för då är det mycket lättare att hantera. Den andra biten är att vi måste se till att våra äldre skyddas så mycket som möjligt. Så att inte vi får den gruppen som man har på sjukhus, för det kommer att skada dem väldigt mycket. Det kommer att ta upp väldigt mycket av vårdens tid och krafter. Allt fler länder tar till allt
mer drastiska åtgärder. Vi ser våra grannländer nu stänger skolorna till exempel. Mm. Och inte bara här i våra grannländer för den delen. Det känns som vi i Sverige fortfarande tar det lite mer lugnt. I alla fall från myndighetshåll. Varför tar inte vi de här fullt så drastiska åtgärderna som andra gör? Ja, det är ju inte alla andra som gör så. Det måste vi börja med att komma ihåg. Att de allra flesta länder i världen har inte stängt några skolor och inte tagit de här drastiska åtgärderna. Några har gjort det. En del som Italien, där man liksom är mitt inne i en väldigt drastisk kris. Där jag verkligen förstår att man gör allt möjligt. Men Norge och Danmark gör det som en liknande situation som vi har. Ja, och det här med att stänga skolor och sånt är ett väldigt svårt område. För vi vet inte riktigt vad som kommer att hända. Det kan vara så att man bara skjuter upp det hela och får en ännu större, högre topp så småningom istället. Kan möjligen vara att man plattar ut toppen. Den forskning och sånt som finns på området är rätt motstrid och den handlar nästan bara om influensa, så vi vet inte så mycket. Vad vi däremot vet är att vi kommer förlora väldigt många personer från arbetskraften. Det är jättesvårt att kompensera för det. Vi har pratat med kollegor som jobbar ute i vården nu. De är extremt oroliga för att vi ska stänga skolor, för att sjukvården kommer ju tappa jättemycket personal och det kommer inte gå att driva en vettig för sjukvård längre. Jag tänker att en naturlig reaktion från många är då, stäng skolorna, stäng arbetskrafterna, stäng gränserna, det som vi ser på många håll. Om man vänder på det där, för vi vet bland annat att WHO har ju sagt att rädslan för viruset, den är faktiskt värre än själva viruset. Har du några tankar kring det? Jo, men vi måste ju hela tiden balansera de saker vi gör, så att vi inte ställer till med större skala nytta. Och till exempel stänga gränser vet vi ju sedan pandemier sedan 100 år tillbaka är en fullständigt meningslös sysselsättning. Det kan möjligen skjuta upp det dagar, möjligen en vecka, men inte längre. Men däremot så skadar det ju ekonomin helt jättemycket och kommer ju skada folkhälsa och andra väldigt mycket mer på sikt. Samma sak är det skolorna. Ska man stänga skolorna, kan man tänka sig under vissa omständigheter, måste man ju genomföra det på ett väldigt kontrollerat sätt så att man verkligen kan ta bort de här negativa effekterna som man helt klart kommer att få. Vi har fått en tittarfråga också, jag kan passa på att ställa den. Den kommer från Paula i Stockholm som undrar, länderna stänger sina gränser. Det är ju flera som har gjort det, till exempel USA, då välkomnar inte oss svenskar längre. Är vi en riskzon i Stockholm? Ja, det är ju en fascinerande tanke att USA stänger ner resan till Sverige, där vi nästan inte har haft några fall som inte har varit ut på resor. Vi har kontroll på nästan alla smittkedjor så långt. Men man tycker det är helt okej att komma resan från Storbritannien, som har en situation som har gått säkert flera veckor framför oss, där man har väldigt mycket mer okontrollerad smitta. Och det tycker man är okej. Men är det här en riskzon i Stockholm? Står vi i en röd zon nu? Absolut inte. Nej. Vi har haft något enstaka fall. Vi har ändå testat 6, 7, 8 tusen personer. I och för sig de flesta som har varit på resa, men väldigt många också testats i ringar runt de här. Och vi har hittat extremt lite hit. Anders Lignell, stort tack för att du kom hit till denna extra sändning i TV4 som fortsätter med Tilde och Paula Eby. Ja, när vi är tillbaka så fortsätter våra experter att svara på era frågor och vi fokuserar då på riskgrupperna, de äldre, gravida, de med kroniska sjukdomar. Hur skyddar de sig bäst och hur ska vi som inte tillhör en riskgrupp bete oss för att inte smitta de som drabbas allra värst? Alltså jag tror inte man ska gripas av panik, men jag tror att man ska vara lite försiktig. Välkomna tillbaka till det här extrainsatta programmet om corona, där vi hoppas kunna besvara så många frågor som möjligt. Igår så kom beskedet att coronaviruset skördat sitt första offer i Sverige. En person i övre 70-årsåldern med underliggande sjukdomar avled på Karolinska i Huddinge i Stockholm. Och vi ska prata mer om riskgrupperna nu, alltså de som löper störst risk att få allvarliga konsekvenser och till och med dö av viruset. Thomas. Ja, det tänkte jag att vi skulle göra. Det är ganska svårt faktiskt att uppskatta hur många som egentligen dör av covid-19, som i sjukdomen heter, som orsakas av det här nya coronaviruset. Enligt en uppskattning då som WHO har gjort så ligger dödligheten någonstans mellan 1-2%. Realsiffrorna de pekar på något helt annat, kanske snarare 3-4% jämfört med den vanliga säsongsinfluensan som är på under 1%, så är oavsett faktiskt ganska hög dödlighet här. Den hittills största studien som den har gjorts på 44 000 kineser. Det var ju där det här viruset slog till först.
Den är inte helt säker, den här undersökningen är gjord ganska snabbt, ska vi säga, på en och samma gång. Men man ser till exempel att män klarar det här viruset sämre än vad kvinnor gör. Och om vi tittar på de här staplarna som visar om man har en bakomliggande sjukdom, om man redan har något symptom helt enkelt av någon annan sjukdom, ja, då ökar dödligheten markant. Hjärt-kärlsjukdom, diabetes, luftvägssjukdomar. Här ligger astmatiker till exempel, ligger i den gruppen. Högt blodtryck, cancer. En del av de här är ju faktiskt folksjukdomar. Så att det där är något att hålla koll på. Om vi tittar på dödligheten vad gäller ålder, då ser vi det här som vi har hört flera gånger, att barn klarar det här ganska bra. Även uppe i medelåldern så är det också ganska få som dör. Men sen sticker den här kurvan brant uppåt. Framförallt då från 70 år, då är dödligheten på 8%. 80 plus, ja, då är det nästan 15% dödlighet i den här covid-19. Men vi påminner igen om att de här studierna är tidigt gjorda. Vi kan inte lita 100% på de här siffrorna förstås. Forskare och experterna väntar nu på data från Italien närmast. Då kan vi kanske få mer detaljer hur det verkligen ligger till. Tilde. Tack så mycket för det, Thomas. Vi har 1,4 miljoner svenskar som är över 70 år. Vi har pratat med några äldre svenskar, frågat hur deras tankar går om de är oroliga. Finns det någon rädsla för corona hos er? Lite, får jag väl säga. Inte hos mig. Inte hos dig? Nej. Men har ni ändrat ert beteende på något vis då sen utbrottet har kommit och alla restriktioner? Absolut. Jag har alltid servetter med mig och man får väl kanske börja tänka sig för då man handlar mat och vad vi behöver framåt i tiden ifall det blir nedstängt alltihopa. Vi kan stå liksom en hel kvart, en halvtimme. Här är inte en kund i butiken. Vi märker ju framförallt en stor andel av våra äldre kunder, pensionärer och så, som inte har varit här på faktiskt flera veckor. De är oroliga för att gå ut. Alltså jag tror inte man ska gripas av panik. Men jag tror att man ska vara lite försiktig. Men att gå hit till tobaksbutiken är ingenting som... Nej, det är helt okej. Än så länge. Tills de säger ifrån. Du nickade där, Björn, när vi hörde man ska inte gripas av panik, men man ska vara försiktig. Så att du nickade så här. Mm. Är det din förhållningsregel också? Ja, ja, absolut. Man ska hålla huvudet kallt. Det tycker jag man ska göra. Men man ska förbereda sig på det värsta och hoppas på det bästa. Det är liksom en gammal bra expeditionsregel när man åker till Antarktis. Och den brukar fungera. Och den brukar också fungera vid såna här extraordinära händelser som vi är inne i nu. Vi ska fortsätta med de frågor som ni där hemma har skickat in till det här extrainsatta programmet. Och vi ska börja med en fråga som Robin har skickat in och den lyder: vilka ingår egentligen i riskgruppen? Ni beskrev det ju väldigt snyggt här innan. Och det här vet jag också, nyare data från Sydkorea, de bekräftar det här. Att det verkar, de visar dock liksom lägre dödlighet och det kan ju bero på en mängd faktorer, hur många man testar och också vilken grupp som drabbas. Men just det här, åldern är en väldigt tydlig riskfaktor. Ju äldre man är, desto högre risken för allvarliga komplikationer och död. Och också just de här kroniska sjukdomstillstånden som nämndes. Just det här med hjärt-kärlsjukdomar, diabetes, lungsjukdom, cancer. Elisabeth har skickat in en fråga också. Den lyder: är 72 år gammal och hade lunginflammation förra året. Bör jag vara orolig? Ja. 72 år, då har man ju precis hamnat i den här lilla kohorten där dödligheten börjar gå upp. Va? Så att jag tycker man behöver inte vara orolig, men man ska vara försiktig. Mm. Vad innebär det att vara försiktig? Ja, vara försiktig att undvika onödiga sociala kontakter exempelvis. Inte träffa så mycket folk, inte gå in i folksamlingar. Kanske strunta i tunnelbanan, ta en promenad istället. Se till att hon kanske är vaccinerad mot någon av de andra sjukdomar som kan orsaka lunginflammation exempelvis. Mm. Undvika att träffa barnbarn om man har sådana? Ja, snoriga barnbarn. Alltså alla som är på något sätt förkylda eller har någon form av förkylningssymptom. Under den här perioden, under de närmaste månaderna, var försiktig med det. Mm. Så brukar det gå alldeles utmärkt. Vi har en avsändare här som kallar sig gravid i vecka 20.
Hur påverkas fostret av att mamman har haft corona? Det här är någonting som vi inte har pratat så mycket om. Alltså graviditet och corona och sambandet däremellan. Hur ser det ut? Jag har fått frågor om det tidigare. Och tyvärr så är det i nuläget så att man har inte tillräckligt med data. Det tar ju också tid också innan man vet vilka komplikationer fostret får. Så i nuläget så vet man tyvärr inte. Vad säger du, Björn? Jag håller med Emma här. Sannolikt, alltså när det gäller luftvägsinfektioner så är det sällan de orsakar fosterskador egentligen. Det är väldigt ovanligt. Mm. Det är andra typer av infektioner som ger fosterskador. Men osvuret är bäst när det gäller det här. För det kommer, naturligtvis kommer det att kunna dyka upp enstaka barn med fosterskador. Det skulle jag gissa. Det här är bara en vild gissning. Men jag tror alltså att de flesta graviditeter, klarar man av coronainfektionen så kommer de flesta graviditeter också förlöpa normalt. Och man kommer få friska barn. Det är vad jag tror. Mm. Vi går vidare med frågebatteriet. Det är Charlotte som frågar, bör en person med allvarlig hjärtsvikt arbeta på kontor? Nej. Det här tänker man ju är en som ingår i en riskgrupp. Nej, har man möjlighet att jobba hemifrån så är det ju nu man ska göra det. Och jag tycker också att arbetsgivare bör uppmuntra sin personal att göra det så mycket det går. Och också kanske att man undviker vissa möten. Mm. Jobbar man på kontor så kanske det är lättare att jobba hemifrån än Absolut. Om man jobbar på Det är min fördom i alla fall. Nej, men alltså, det är svårt att jobba hemifrån när du kör buss eller när du jobbar inom vården. Och jag menar, vi lever ju i en tid där vi har våra datorer, vi är uppkopplade mot nätet, vi har möjligheter att jobba hemifrån och det är nu vi ska passa på att utnyttja de här möjligheterna. Mm. Vi fortsätter, vi hinner med den här frågan från Malin också. Hur ska vi göra med vår 80-åriga far om han behöver vård för någonting annat? Åk till sjukhus. Men det har man ju också fått höra, att kom inte till sjukhuset om du inte absolut måste. Nej, men om han behöver vård för något annat, om det är något annat som kanske hotar hans liv, så åk till sjukhus. Det är väl absolut, ta kontakt med ett sjukhus närmast liggande och fråga. Det kan vara vad som helst, jag menar, det kan vara en hjärtproblematik eller någonting annat. Så det är klart, vi får ju liksom inte glömma bort den patientkategorin också. Allt är inte corona idag. Nej. Men om vi gör det här smart på sjukhusen så att vi isolerar coronapatienterna på ena änden av sjukhuset eller en annan byggnad med sin egen personal, då kan vi hålla sjukhuset i övrigt fredat. Men så ett bra tips är alltså att ringa innan och kolla. Absolut. Vi behöver komma in, men ja, hur ser situationen ut? Precis. Vart ska vi åka? Ring och kolla. Ja. Vi får in många frågor faktiskt om just detta, hur väl rustad vården egentligen är och hur man prioriterar just nu. Thomas, du har med dig Socialstyrelsen. Ja, närmare bestämt att ha Alex Evensson som är ställföreträdande krisberedskapschef på Socialstyrelsen. Ja, vi får faktiskt flera larm idag om att sjukvårdsmateriell saknas, skyddsutrustning, engångshandskar såg jag saknades någonstans till exempel. Hur ska vi möta det här? Ja, det är ju, larm är väl kanske fel uttryck skulle jag vilja säga. Vi har väl sagt, det finns en oro absolut, och det är ju någonting som vi har belyst i några veckors tid nu. Att det är just den här globala tillgången och enorma efterfrågan som är på marknaden, och att det kommer nog vara den som är flaskhalsen för hur vi hanterar det här. Det här är ju någonting, Sverige är ju väldigt importberoende och väldigt exportberoende. Vi arbetar ju så i Sverige, och det finns inte jättestora lager för att tillhandahålla just sån här utrustning. Och vi har flaggat ganska länge nu för att det kan bli en bristvara. Det man gör nu är ju att försöka hushålla med de resurser man har och använda skyddsutrustning som finns på bästa sätt. Förändra rekommendationer, försöka säkerställa att man kan använda skyddsutrustningen på ett resurseffektivt sätt helt enkelt. Naturliga följdfrågan blir då, klarar vi av att ta hand om de som är sjuka nu och de som förväntas bli sjuka? Ja, alltså hela poängen med beredskapsplaneringen och alla de här omställningarna som alla regioner, och verkligen jätteglad att ni lyfter hur otroligt hårt sjukvården verkligen jobbar nu, och alla ute i sjukvården, varenda person behövs där ute, är ju just till för att försöka vidta de här åtgärderna för att vi ska klara det, och de som ska behöva vård ska få vård. Sen är det ju en trappstegsmodell hur vi planerar för det och hur vi liksom vidtar aktivt åtgärder. Vi kan inte arbeta som att det är en
en katastrof från början, utan vi måste också göra en stegvis och trappvis eskalering av det här arbetet. Jag vet att du tidigare idag sa att vi lägger beställningar, men det har inte kommit så himla mycket. Som du säger, det är många länder som beställer nu helt enkelt. Kan vi hamna i ett läge då där vi tvingas välja, tvingas göra hårda prioriteringar vilka som ska behandlas? Hela planeringen bygger på att vi kommer behöva göra prioriteringar. Jag tror just nu så handlar det inte om att vi ska börja ens föreställa oss att vi ska planera att prioritera bland vårdbehoven just nu. Just nu är prioriteringen av vilken skyddsutrustning vi ska. Vi har ju hört signaler om att det saknas viss typ av skyddsutrustning. En väldigt tydlig prioritering man kan göra är ju att använda andra alternativa. Era experter har nämnt det själva. Man kan göra triageringar utomhus. Man kan börja planera för att vårda fler i samma rum och så vidare. Så att just nu man får skilja lite grann på medicinska prioriteringar, alltså vårdbehov. Och så får man prata om andra typer av prioriteringar. Det vill säga, ska vi också förändra rekommendationer, använda ingångsmateriell flera gånger genom att desinficeringsmedel. Och så vidare. Så att det finns olika typer av åtgärder man kan vidta. Mm. Tack så hemskt mycket för att du kom hit. Vi håller tummarna för att de där beställningarna kommer till Sverige så småningom då. Till det. Tack. Tack Thomas. När vi kommer tillbaka så ska vi blicka ut i världen. Vi ska prata med våra utsända i andra länder där man har valt att vidta andra åtgärder, bland annat USA och Danmark. Det går allerede hurtigt här hemma. Det går för hurtigt nu. Och därför intensiverar myndigheterna insatsen för att avböda och försinka smitten i Danmark. Varmt välkomna tillbaka till den här specialsändningen om coronaviruset. Vi försöker med hjälp av våra experter svara på så många av era och våra frågor som möjligt. Och igår så meddelade WHO att corona är en pandemi. Vi ska vidga perspektivet till resten av världen, Thomas. Ja, det ska vi göra. Vi ska titta hur det ser ut just nu då. Vi börjar närma oss 130 000 smittade världen över. Alla kontinenter har ju fall nu. Snart också 5 000 döda i den här. Jag tror faktiskt att sen vi skrev den här grafiken så har det hoppat upp ett skutt, för det kom ganska många döda i Italien igen, får vi väl säga. Men något slags hopp får vi väl hitta i det här, att det faktiskt trots allt är de allra flesta som klarar av det här och tillfrisknar så småningom från den här sjukdomen covid-19. Annars, stor nyhet då under natten att USAs president Donald Trump, han förbjuder nu alla resor till Europa, i alla fall inom Schengenområdet. Det går att hoppa via England fortfarande, eller Storbritannien ska vi väl säga. Det här gör Trump då för att skydda sin egen befolkning, säger han. EU är fullkomligt vansinniga över det här, för att uttrycka det milt. Det har kommit hårda ord därifrån. Vi ska vända oss till Houston nu. Där finns vår USA-konsulent Stefan Borg. Hur har amerikanerna tagit emot Trumps åtgärdspaket här kring Europaresor? Förvånansvärt lite kritik skulle jag vilja säga på den punkten. Däremot så har ju börserna här och på många andra håll reagerat närmast med panik, därför att man inser att det här är ett svårt slag mot många företag, både amerikanska och europeiska. Intressant i det här sammanhanget med smitta som sprids på det här sättet, för man verkar ju acceptera att det kan ske då från Europa. Idag så ser man mycket i media här i USA bilder på president Donald Trump och den brasilianske presidentens presssekreterare sida vid sida hos Trump i Mar-a-Lago i Florida. När den här presssekreteraren kom tillbaka till Brasilien så visade det sig att han är smittbärare. Han har viruset i sin kropp. Så att det är ytterligare ett exempel på att Donald Trump har varit väldigt nära den här smittan. Annars finns den ju överallt i USA, men man funderar nu på om man ska införa restriktioner på resor inrikes, till exempel till Washington State, som ju är hårdast drabbat här i USA. Ja, som du är inne på, Stefan, så stiger ju antalet smittade i USA också. Klarar den amerikanska sjukvården av detta? För där vet vi att det finns ett helt annat sjukvårdssystem än vad som finns i Europa.
Nu alldeles nyss så lyssnade jag på Bernie Sanders, ett av de två demokratiska presidentkandidater som vill utmana Donald Trump i höst. Enligt honom så finns det en brist på intensivvårdsplatser, det finns inte respiratorer, det finns inte kvalificerad sjukvårdspersonal tillräckligt. Så han målar upp en ganska dyster bild. Dessutom har vi en situation här i USA där många inte har någon sjukförsäkring och kanske drar sig väldigt mycket för att sjukskriva sig överhuvudtaget. Så då har vi en risk för ytterligare spridning av den här smittan som ytterligare då bygger på bördan för sjukvårdssystemet när det här väl ökar ännu mer, vilket det kommer att göra enligt allas uppfattning. Direkt från Houston, Texas. Stefan Borg, tack så mycket för att du var med oss. Om vi hoppar hem till vår europeiska kontinent, och Italien stängde ner i princip allt igår, så har flera andra länder hängt på. Våra nordiska grannar, inte minst Finland, avråder nu från alla resor. I ett uttalande nyss från Finland så säger man mer eller mindre: håller för själva ett tag, umgås inte även om ni är friska. Norge och Danmark, de stänger skolorna senast på måndag, det besked vi har fått från våra nordiska grannar. Och från Danmark hör vi också en hel del om hamstring. Vi ska till Köpenhamn nu. TV4-nyheternas Anders Eg Olofsson är med oss därifrån. Ja, hur har danskarna reagerat på att man till exempel stänger skolorna nu då? Ja, de danskar som jag och mina kollegor har pratat med har tagit det här bra och verkar acceptera det här sättet att gå tillväga på. Det är ju på måndag som skolorna stängs egentligen, men redan nu är det många elever som håller sig hemma om de kan. Och anledningen till att man stänger först på måndag är att de som jobbar som sjuksköterskor till exempel, eller poliser eller brandmän eller annan samhällsviktig personal, ska ha möjlighet att kunna ordna sin barnomsorg fram till måndag. Nu ser vi att det är lite liv och rörelse bakom dig i Stockholm. Märker så tydligt att folk inte var ute i lika stor utsträckning. Hur är det i Köpenhamn? Ja, detta är en station med ungefär 80 000 passagerare en vanlig vardag, och det har varit mycket mindre trafik här på centralstationen i Köpenhamn även under rusningstid. Statsministern Mette Frederiksen har ju sagt att uppmanat folk att undvika kollektivtrafiken i just rusningstrafik, och det är märkbart mindre resenärer här. Direkt från Köpenhamn, Anders Eg Olofsson, tack så mycket för att du var med oss. Och till det är ju intressant att resonera kring detta. Olika länder gör olika. Det är verkligen, och det här är ju någonting som har väckt väldigt starka känslor hos den svenska befolkningen. Vi har fått in en mängd tittarfrågor kring detta ämne också. Mm. Bland annat Thomas till att börja med, som skriver: varför stänger inte Sverige skolor och flygplatser som andra länder? Emma? Ja, alltså just det här med att stänga flygplatser och ställa in, inte låta folk resa, det verkar inte vara så effektivt, åtminstone inte som i ett land som USA där man redan har fått den här spridningen. Så det är väldigt tveksamt om den åtgärden verkligen är något att ha. Sen så får man säkert en känsla av att alla länder hanterar det här på helt olika sätt. Men i grund och botten är det ju samma strategier, just det här med att minska kontakten mellan människor. Sen hur pass drastiska åtgärder man gör, det är där det skiljer sig. Så att det är inte så att man ser på det här på helt olika sätt eller tänker helt annorlunda än andra länder. Men tycker du att Sverige har vidtagit lämpliga åtgärder, tillräckligt kraftfulla? Alltså, jag menar, på något sätt så är det ju, i början så är det ju smittspårning som man ska syssla med. Mm. Sen när det går över en annan fas, vilket vi faktiskt ser nu, då krävs ju andra typer av åtgärder. Då måste man minska kontakten mellan människor på olika sätt. Mm. Sen så, jag menar, jag är ganska glad att jag inte är den som bestämmer exakt vilka åtgärder som ska göras. Mm. Och det är väldigt svår situation, för vad man än gör så kommer det bli negativa effekter av det. Men i nuläget så, ja, men det kanske är smitt, eller i alla fall liksom att man planar ut den här kurvan så att man åtminstone fördröjer smittspridningen. Vi ska fortsätta med fler frågor så att vi hinner med så många som möjligt. Matte skriver: jag har bokat Teneriffa på söndag. Behöver läkarintyg för att avboka. Hur ska jag göra? Det är många som undrar det här. Jag har en planerad resa nästa vecka, eller kanske på påsklovet. Mm. Hur ska jag tänka? Det är ju ingen som kommer utfärda ett corona läkarintyg så att säga.
för risk för att du ska smittas av corona eller någonting för att undvika det här. Nej. Nej, utan... Men ska man åka på resor som man har planerat? Nej, i det här läget så tycker jag det är ingen mänsklig rättighet att kunna åka överallt var som helst, när som helst och hur som helst. Va? Så du tycker, lägen... har man en bokad resa inom vad? En radie av en månad eller en vecka? Ja, då ska man nog fundera ganska ordentligt på den resan, om den verkligen är nödvändig att göra. Men om man bokar av, jag vet inte... Men det är klart, om vi får en situation där vi har full fräs på corona i Sverige och att det liksom rullar på. Då, jag menar, problemet är om du åker bort ifrån, alltså åker ut ur landet och kommer någon annanstans där de också har full fart på corona, så kan du bli fast där, alltså, helt enkelt. Du kanske inte kommer hem. Så att det är ju det man måste tänka på också. Det kanske inte är smittan i sig som kanske är det stora problemet, utan det är just att man plötsligt stänger man ner en flyglinje, bara pang. Ingen självklar rättighet att kunna åka var som helst, när som helst. Det är ingen mänsklig rättighet. Nej. Nej. Ingeborg undrar här då, lite närmare. Vill åka med färja till Åland. Vågar jag åka? Är det samma svar där eller vad rekommenderar ni där? Ja. Emma, vad säger du? Jag tror att det kan vara en god idé att undvika onödiga resor i nuläget. Ja. Som tumregel. Sen så är det säkert liksom andra avväganden man måste göra också. Men som tumregel så undvik onödiga resor. Och Björn håller med om det. Oskar undrar, varför hör man ingenting från Ryssland? Har de klarat sig helt? Ja, jag har tittat på Ryssland några gånger och det är väldigt märkliga siffror där. Det är väldigt lågt antal smittade. Det finns smittade, rapporterade, ja, finns med lågt antal. Med väldigt lågt antal. Hur tolkar du de siffrorna? Antingen så är det en underrapportering eller så har man ingen provtagning. Alltså att man inte har en provtagning som är tillräckligt effektiv. Ett annat land som ju faktiskt också har ungefär samma läge kan man ju säga är ju Turkiet. Turkiet har ju nästan inga fall heller. Nej. Nej. Och då börjar man ju fundera på vad är då detta? För de här siffrorna de ger ju delvis en bild av läget. Mm. Men förutsättningen är ju att man faktiskt testar människor. Mm. Och att det finns en transparens också. Ja. Exakt. Absolut. Så ni vågar inte riktigt säga vad det kan vara, men ni höjer en liten varningens flagg. Någonting verkar skumt kan man ju säga. Ja. För när världen i övrigt brinner på det här coronaviset då, och det plötsligt sticker ut små öar, eller Ryssland är ingen liten ö i det här sammanhanget, som är nästan helt fritt, då kan man börja fundera lite grann. Det stämmer inte riktigt. Oskar undrar, varför låter vi folk resa in och ut ur landet utan kontroller? Kanske funderar han kring det nu när Donald Trump meddelade att europeer inte får resa in i USA om man inte kommer från Storbritannien då. Men det var ju under den typen av kontroller skulle man ha infört under själva smittspårningsfasen. Mm-hmm. Då hade det varit relevant att göra. Idag är det liksom inte som det är nu är relevant, för nu har vi en spridning i samhället ändå, va? Så men nu säger liksom... ni ju att man ska undvika att resa, men det spelar ingen roll, vi behöver liksom inte... Men det är ju många aspekter som man måste väga in. Just det här att åker man någonstans och så stängs linjen ner, då fastnar man där. Så att det handlar ju inte... Liksom, det är ju det som är så svårt med sådana här epidemier också. Det är så många faktorer som samverkar och som bidrar till den här krisen utöver själva viruset. Ja, det är knepiga frågor. Men om folk kommer in... Alltså om någon kommer in utifrån till Sverige och bär med sig corona nu, i det här läget som vi befinner oss i nu, där vi har ett x antal smittade med corona i landet, så kommer ingen sätta igång och smittspåra på den personen. För det har man inte tid med helt enkelt. För man har fullt upp med det. Man har fullt upp med det andra och man har ju inte gjort det heller tidigare. Tack så länge. När vi kommer tillbaka så ska vi faktiskt fokusera på Sveriges krisberedskap. Vad händer om man behöver stanna hemma en längre tid? Ska vi bunkra eller inte? Så här sa Maria Bergstrand på Myndigheten för samhällsskydd och beredskap på en presskonferens tidigare idag. Risken för störningar i försörjning av samhällskritiska varor och tjänster till Sverige på kort sikt är låg. Men att det är svårt att göra säkra bedömningar på lite längre sikt. Varmt välkomna tillbaka till detta
extra insatta program om corona där vi ägnar oss huvudsakligen åt att försöka besvara så många frågor som möjligt. Mm, och vi ska fortsätta svara på tittarfrågor. Men allra först så ska vi vända oss till Myndigheten för samhällsskydd och beredskap där Maria Bergstrand är med oss ifrån. Du, jag har sett bilder från många europeiska länder idag, bland annat Sverige, på tomma hyllor. Är det dags för oss att börja hamstra konserver och pasta? Ja, vi på MSB tycker att det är bra att människor har en god beredskap hemma. Man måste vara beredd på att klara sig själv under en tid. Och då behöver man ju livsmedel, mat, man behöver kanske hygienprodukter och om man är beroende av mediciner och så vidare. Så det är vår rekommendation att man alltid ska ha en viss beredskap. Men då är det ju nästan som att det är bra att man hamstrar lite grann. Och då undrar jag, finns det risk för att några blir utan om vissa köper på sig väldigt mycket? Jag var på en vanlig affär bara häromdagen och såg ett bråk mellan personalen och folk som ville köpa sån här handsprit. För att man bara fick köpa en i taget. Ja, jag förstår. Ja, nu är det ju så att det finns ju inga tecken på att... handsprit är det ju möjligen någon sorts brist på då, men man kan ju också använda tvål och vatten där med fördel, tänker jag. När det gäller livsmedel så finns det ju inga tecken på att det inte skulle fyllas på i hyllorna, utan fortfarande så fungerar ju alla livsmedelsflöden, så jag tror att det behöver man inte vara så orolig för. Men finns det inte en risk för det? Vi ser ju att flera länder stänger gränserna. Sverige är ju väldigt importberoende, det vet vi, vad gäller många varor till exempel. Handeln försvåras ju. Absolut, och det kan ju vara så att vi inte kommer få tillgång till precis alla de varor som vi är vana att få tillgång till. Men jag tänker att vi kommer inte hamna i en situation på överskådlig tid åtminstone där vi inte kommer få tillräckligt med mat. Det behöver man inte vara orolig för. Och det viktiga här med att ha lite beredskap hemma är ju framförallt för att när man är sjuk, har sjukdomssymptom, så ska man inte röra sig ute i samhället. För då kan man riskera att bidra till smittspridningen. Mm. Utan då behöver man vara hemma och vara frisk och se till att man har välfyllda förråd hemma. Maria Bergstrand, tack så hemskt mycket för att du var med oss. Klarar oss ett tag då med det vi har hemma och så tvål och vatten. Tvål och vatten funkar bra. Emma Frans och Björn Olsen är ju med oss här och svarar på tittarnas frågor. Jag tänker att vi ska hinna med några frågor till. Och då har vi en fråga från Pia som undrar, hur skiljer sig symptomen för olika personer? Okej, ska jag ta den? Ja, det är ju väldigt svårt att säga. Jag menar, en del får ju en väldigt mild infektion. Och speciellt om man är i de yngre åldersgrupperna så får man en mild och snabbt övergående infektion. Mm. Övre luftvägsinfektion, kanske lite längre ner i luftvägarna i vissa fall. När man då kommer upp lite i ålder så börjar det bli mer komplicerat. Man får ner virus, mer virus ner i lungorna. Det sätter sig ofta längre ner i lungorna. Man kanske har olika underliggande sjukdomar som också gör att det hela blir mer komplicerat. Man får... ofta tydligare symptom, blir mer andningspåverkad, måste söka sjukvård och så kan rulliansen vara igång. Så att det skiljer sig otroligt mycket beroende på vem man är, vilken ålder man har och vad man har i bakfickan när det gäller underliggande sjukdomar. Jag kastar in en följdfråga där som vi faktiskt har fått från Viktor. Hur skiljer sig symptomen från vanliga influensan och för den delen kanske en rejäl förkylning? Ja, det kan ju vara viktigt faktiskt att kunna skilja dem åt. För det är ju viktigt nu också att man faktiskt inte belastar vården i onödan. Den är väldigt hårt pressad. Så det är ju viktigt att man inte tror att det är något annat och söker vård i onödan. Men problemet är ju att symptomen är ganska lika varandra. Det som verkar då vara speciellt för just coronaviruset, det är ju att det är ett ganska långsamt förlopp, men att man då får feber, ofta torrhosta och också andningssvårigheter. Och just andningssvårigheter brukar man inte få med förkylningar och influensa. Vi har pratat om det här tidigare, men Carla undrar exakt hur sprids smittan? Kan inte du bara rekapitulera hur det går till? Nära kontakt, alltså det sprids mellan människor. Nära kontakt, men också då via droppar om man till exempel nyser, hostar eller som jag ibland spottar när jag pratar.
Sen så just det här ifall det smittar via objekt har man ju diskuterat lite också. Just det. Och det verkar ju vara som man till exempel nyser eller hostar på en yta så verkar det kunna landa. Och då eventuellt så skulle det kunna smitta den vägen. Men man tror i alla fall inte att det är det som driver den här smittan utan snarare att det är kontakt mellan människor. Mm. Vi sitter ganska nära här. Skulle vi kunna smitta varandra? Man säger liksom en meter kanske med droppsmitta och så. Så ja, det är väl så på gränsen. Det är på gränsen. Vi smittar nog bara. Vi smittar varandra. Mm. Mm. Ella har en bra fråga. Ja, precis. Kan barn vara smittbärande utan att de visar symptom? Vi verkar som att ungarna klarar det här bättre än vad vi vuxna gör. Mm. Det finns någon studie från Kina, en WHO-studie som gjordes där man anekdotiskt och rent muntligt sa att vi har ju inte sett några smittfall från barn till vuxna. Men barn kan mycket väl bli smittade av det här. Och sen är det inte helt klarlagt hur pass mycket barn smittar andra. Men jag har svårt att se att den här luftvägsinfektionen skulle skilja ut sig från andra luftvägsinfektioner där barn de facto är smittbärare och smittande till andra personer. Så jag tror att vi får vänta lite grann på svaret på den frågan. Det kanske också kan handla om hur nära kontakt absolut. Man har. Om man inte hostar och har sådana symptom, då kanske man inte är riktigt lika smittsam. Nej, och jag menar, är det så då, det är precis som du säger. Men är det så att man snörvlar och hostar och man sitter precis uppe i knät på, och har en unge i knät så, och man får det i ansiktet, absolut. Det tenderar man att göra. Det tenderar man att göra, och viruset känner ingen, bryr sig liksom inte om du är 39 eller om du är 6 år gammal. Egentligen. En annan fråga som kommer från Rune här är, kan husdjur bli smittade och smitta? Nej. Jag tror att säger Björn. Det finns jag har hört någon rapport om att en hund i Hongkong testades positivt, men den blev i alla fall inte sjuk. Eller inte avlivad i alla fall. Men, men de verkar i alla fall inte, man tror inte att de blir sjuka av det, och man tror inte att de är någon viktig liksom, vektor eller alltså någon som sprider vidare det här. Det kan ju vara intressant att veta, tänker jag, om man har husdjur och man kanske har någon äldre eller så i hemmet. Jag tror att de isolerade just den här hunden som testades positiv i alla fall. Ja. Men alltså just nu är det här coronaviruset, det är 2 arter som i huvudsak har det här coronaviruset just nu. Det är fladdermössen det kom ifrån och det är människan. Vi är de 2 arter på jorden som just nu är de vanligaste. Sen är det klart att en och annan hund eller katt kan säkert plocka upp det. Men jag tvivlar på att viruset skulle kunna föröka sig så mycket i de här husdjuren att det skulle kunna smitta vidare till människan. Jag tror vi hinner med en snabb sista fråga som Lisa har skickat in här. Kan man bara bli smittad av corona en gång? Kort svar. Det vet man inte. Man tror att det ger en viss immunitet, men man har ingen aning om hur länge det varar. Nej. Vad skulle ni vilja skicka med till tittarna nu då, slutligen, innan vi avrundar för kvällen? Jag tror att det är viktigt att se det här också. Man pratar väldigt mycket om sin egen risk, eller vad händer om jag liksom åker utomlands. Det är viktigt att tänka nu som ett kollektivt och också göra det man kan, solidariska handlingar för att undvika att utsätta andra människor för risker också. Jag håller med om det, och förutom det så skulle jag nog vilja skicka med en önskan om att ta till lite mer drakoniska åtgärder för att få stopp på det här. För vi har nu en okontrollerad smittspridning i Sverige. Och vi vet att antalet fall stiger väldigt, väldigt snabbt under såna här förhållanden. Och det kommer märkas först när det kommer in i sjukvården. Då vi riktigt kommer att märka effekten av den här spridningen. Så vill vi göra någonting åt det nu, så är det dags att, alltså, att göra någonting åt det. Den krisen i sjukvården, så är det dags att göra någonting åt det nu. Stort tack för att ni kom hit båda 2 och svarade på frågorna som tittarna har skickat in oss. Tack för alla frågor. Fortsätt att fråga, för vi svarar ju efter 5 i Nyhetsmorgon och Nyheterna såklart. Ja, och sammanfattningen var ju, var rädda om er och var rädda om varandra. Tack för att ni har tittat.